dömd till döden, en av tiotusentals människor som årligen avrättas runt om i världen. God afton. Idag avrättades amerikanen Robert Harris i USA. Och i studion ikväll har vi tre gäster. Anita Klum, generalsekreterare i Svenska Amnesty. Georgina Fornhammar, präst i Svenska kyrkan. Och Anders Klarström, ordförande i Sverigedemokraterna. Jag skulle vilja att ni först helt kort presenterade vilken inställning ni har till dödsstraffet. Och ni kan göra det väldigt kort och med en motivation också. Vi kan börja med Anita. Jag är naturligtvis mot dödsstraffet. Därför att det kränker rätten till liv och rätten att inte utsättas för grym, omänsklig eller förnedrande behandling. Georgina? Jo, livet är en gåva vi har fått från Gud och ingen av oss har rätt att ta bort en gåva från någon annan. Anders? Ja, jag är självklart för dödsstraff eftersom jag anser att det är mördaren som är grym och inte samhället som straffar honom. Ja, diskussionen om dödsstraffets berättigande har flammat upp igen i samband med avrättningen av amerikanen Robert Harris. You can be a king or a street sweeper, but everybody dances with the grim reaper. That was his last statement. Efter mer än 13 års väntan i dödscell avrättades idag Robert Alton Harris i San Quentin-fängelsets gaskammare. 3:10 i eftermiddags svensk tid släpptes cyanvätegasen in i gaskammaren och 11 minuter senare dödförklarades Robert Harris av fängelseledningen. It appeared to take exactly 7 minutes from the time he started to inhale the gas to the time he appeared to be unconscious. We heard no more moans, we saw no more convulsions after about 7 minutes. But there was one point where his face turned kind of red and a vein stood out on his forehead and he leaned his head back a little bit, but and his cheeks puffed in and out, and we didn't know if he was trying to breathe or hyperventilate himself and get the gas faster or whether it was part of the process of being asphyxiated, but it was like kind of a puffing of his cheeks and he was gasping. Dödsstraffet förbjöds i USA på 60-talet. Men så 1976 slog högsta domstolen fast att varje delstat själv får avgöra om den vill ha dödsstraff eller inte. Idag har 36 av de amerikanska delstaterna dödsstraff och mer än 2500 amerikanska kvinnor och män sitter just nu i dödscell och väntar på avrättning. Robert Harris är den 169:e som avrättats sedan dödsstraffet återinfördes 1976. Robert Harris dömdes till döden 1979 för att kallblodigt ha skjutit ihjäl 2 16-åriga pojkar. Enligt eget vittnesmål var Harris och hans bror på jakt efter en flyktbil efter ett rån när de upptäckte de 2 16-åriga pojkarna som satt åt hamburgare i sin bil på en parkeringsplats. Harris tvingade pojkarna att köra honom och hans bror till en avlägsen väg. Där beordrade han pojkarna att stiga ur och lägga sig på marken. Sedan sköt han dem. Robert Harris hade en våldsam barndom. Han föddes 2 månader för tidigt efter att hans pappa sparkat sin gravida fru i magen av svartsjuka. När han var 15 månader misshandlade hans pappa honom svårt och smetade sedan in hans mamma med blodet. Och så fortsatte det till hans föräldrar övergav honom vid 13 års ålder. Och det är bland annat Harris våldsamma uppväxt som åberopats vid överklagandet av dödsstraffet. Ända fram till eftermiddags protesterade människor utanför San Quentin-fängelset, men förgäves. Du sa, Anders, förut att det är mördaren som är grym och därför ska han också straffas. Mm. Visar inte då det här inslaget att också våld föder alltid våld? Kan man då fråga sig, är det berättigat att samhället ytterligare späder på den här våldsspiralen och kan man nå de effekter man vill? Skillnaden är väl den att en person som begår ett grovt våldsbrott, kanske mord, överlagt mord, själv har ett val och kanske väljer att göra så som man gör.
samhället därefter straffar en person som har gått ett brott utav den karaktären. Och man kan diskutera det här med våldsspiraler fram och tillbaka, men jag anser att samhället måste slå tillbaka i tid. Det finns vissa typer av brott som är så pass allvarliga. Så det är, man kan naturligtvis lägga in moraliska aspekter och tycka att det känns grymt och att det känns och så vidare. Att man från samhällets sida utmäter ett sånt strängt straff som dödsstraff är. Men då måste man alltid se med brottsoffrens perspektiv, brottsoffrens offer. För det finns alltid en massa oskyldiga människor som lider fruktansvärt av vad som har hänt. Vad säger du, Anita? Kan du ha någon förståelse för att just Robert, alltså föräldrarna till Robert Harris offer, föräldrarna till de här pojkarna som mördades av dem, att de så hett åstundade Harris avlivande? Kan du ha förståelse för de känslorna? Ja, visst kan jag ha förståelse för det. Det är ju fruktansvärt det brott som han har begått, och det är ju ingenting som Amnesty försvarar på något sätt. Men ändå så verkar det på mig mycket ologiskt, inkonsekvent, att staten mördar i lagens namn för att visa att det är fel att döda. Det förstår inte jag. Dessutom så är det ju faktiskt på det sättet att många av de här personerna har en fruktansvärd social bakgrund. De här kanske socialt eller mentalt störda har kanske inte på det sättet det ansvar för de handlingar som de begår som fullt friska människor har. Det visar sig ju att de allra flesta som har avrättats i USA har antingen är det tillhör de en social minoritet, eller har de blivit fruktansvärt slagna, misshandlade under sin uppväxttid, eller har på annat sätt svåra defekter som gör att de har blivit sådana som de är. Och jag har förstått att om man vill straffet, det ska ju vara till för att rätta till, inte för att förgöra. Vad säger du, Georgina? Förstår du de här hemkänslorna som de anhöriga eller samhället omkring dem kan drabbas av? Det är klart man förstår. Och man förstår och man har fantastisk sympati med dessa människor. Och jag vet själv, jag har en familj, om någon skulle gör mina barn illa, jag skulle känna, tror jag, som människa att jag ville hämnas. Men vi får inte ha sådana känslor, de är inte rätta känslor, de är inte värdiga känslor. Hämnd, det är inte vårt uppgift som människor är till att älska och vårda. Och när du säger, Anders, att de här brottslingar har ett val, vi alla har ett val, och vi måste grunda våra valsituationer på någon sorts etik eller någon sorts bas som vi utgår ifrån. Och den basen som jag utgår ifrån är försöka, för inte fullkomlig. Försöka utgå ifrån är kärlekens bas, förlåtelsens bas, förståelsens bas. Vilket inte betyder att jag säger, åh vad han är duktig, har gjort det och det. Man måste få förlåtelse, utan man, naturligtvis som människa blir man arg. Men man måste ta bort de här personliga hemtjänster. Och samhället måste ta bort hämnd. Ett samhälle som grundas på hämnd kan aldrig bli ett bra samhälle att bo i. Säger du, Anders, är det inte hämndkänslor du egentligen själv förespråkar? Nej, det är inte frågan om det. Du säger här att alla människor har ett val. Det håller jag inte med om. Därför att vi kunde ju säga en massmördare här ganska nyligen i Ryssland. Så heter Jonas, som har gått mord på 55 människor. Dessa 55 offer har inget val. De offer som för offer här för Harris här för 12 år sedan, de har inget val. Jag menar, men mördaren väljer det läget. Han var grym och han gjorde någonting överlagt. Sen måste samhället säga ifrån och sätta upp klara och tydliga regler och normer för vad som ska vara tillåtet och inte vara tillåtet. Dessa normer och regler har vi sett i allt för hög grad luckrats upp i Sverige idag och i ännu högre grad naturligtvis i USA till exempel. Men måste det ske till priset utav att man tar en människas liv? Det finns ju andra sätt att bestraffa. Det finns ju andra sätt att rätta till saker och ting. Dessutom, tendensen idag i världen är ju att man allt mer avskaffar dödsstraffet. Och i de länder där dödsstraffet förekommer så är det ju oftast diktaturer. Jag tänker på länder som Kina, Iran, Irak, Nigeria, också USA då. Frihetens stamort på jorden. Men Anita, är det inte också så att tendensen också går i den riktningen att allt flera
även om lagstiftningen går i en riktning så går folks åsikter i en annan riktning. Alltså i Kalifornien är det 80% som kräver dödsstraff. Och i Sverige finns det också undersökningar som visar att stora delar av svenska ungdomar till exempel vill ha ett dödsstraff. Ja, men den här kampen om att, mot dödsstraffet, det är en kamp som man inte åstadkommer bara genom att avskaffa det. Utan det är en kamp som man måste vinna på nytt varje dag. Det gäller upplysning, det gäller att få folk att förstå varför saker och ting sker. Det gäller att förklara vad det finns för känslor och bakgrunder och det jag talade tidigare här om, den sociala sidan. Hur det ser ut i de här människornas liv som har begått de här brotten, det talar sitt tydliga språk om man tittar på. Men hur ska du förklara det för de här människorna, de som sitter i den här situationen? De som har de sociala, de som är på samhällets botten och som begår det? Jo, men måste det alltså ske? Måste straffet vara att man tar livet? Kan man inte bestraffa på ett annat sätt? Man åstadkommer ingenting genom hämnd. Man får ju komma ihåg också att straffet är oåterkalleligt. Om det nu visar sig att personen i fråga är oskyldig. Vilket det visade sig nu i det här fallet med den här ryske massmördaren. En person har redan dömts till döden, avrättats för det han hade gjort. Och i USA under de senaste åren så har ett stort antal människor, bara under 1900-talet hade visat sig att ett stort antal människor har varit oskyldiga till det brott som man då har dömts. Hur ska man klara av att undgå ett sånt misstag, Anders? Ja, det finns naturligtvis gränser för hur pass stor rättssäkerhet man kan ha. Det är naturligtvis önskvärt att bevisföringen är så precis som möjligt. Men vad vi vet med säkerhet är att vi dömer ett väldigt stort antal oskyldiga människor till döden genom att vi har, som vi har sett här i Sverige, grova människor som gör övergrepp på små barn och så vidare kommer in kanske och får några månader och sen kommer de ut igen och det upprepas gång efter annan och de flesta människor undrar varför kan sånt här hända, varför görs ingenting åt det? Och dessa barn, dessa offer, de har garanterat straffats, de har garanterat blivit offer. Och jag hävdar att genom att dödsstraff inte finns, som man inte säger från rent i samhället, så är det betydligt fler människor, oskyldiga människor, som faller offer för den grova våldsbrottsligheten. Du menar att dödsstraff är bra för att statuera exempel, är det så? Ja, det handlar om att sätta upp, som jag sa tidigare, tydliga regler för vad som är rätt och fel i samhället. Men det handlar naturligtvis inte bara om dödsstraff, utan vi Sverigedemokrater har ju genom vår familjepolitik och vår politik i en rad olika frågor tar ju upp också naturligtvis andra förebyggande saker som ska göra att man får en samhällsutveckling som gör att den typen av brott inte får. Som att statuera exempel, tror du att det kan fungera som det? Det är klart att det finns naturligtvis vissa saker när det görs vissa väldigt brutala mord, massmord och så vidare. Självklart måste då samhället visa att det här tolererar inte vi. Nu slår vi tillbaka. Men det har inte förhindrat den personen från att begå detta brott dock, att det finns ett dödsstraff. Nej, men det kan naturligtvis ha en hämmande inverkan för andra eventuellt som skulle kunna tänka sig att göra ett sånt brott. Men det är inte sant. Därför att under de senaste åren har man gjort en rad undersökningar. I bland annat på beställning utav FN. Mm. Och det har visat sig att det finns på intet sätt någon förbindelse mellan brottet och att det skulle ha en avskräckande effekt. I Texas till exempel, som är den stat i USA där man har avrättat flest människor, så visade det sig bara under 90-talet, 91 tror jag det var, att det begicks mest mord också. Och det talar ju då emot att det skulle ha en avskräckande effekt. Jo, men det finns andra exempel också för den delen. Jo, men om man tittar på Sverige som har ett sånt extremt liberalt rättssystem, så tackar vi skjutsingen att det är självklart att, jag menar, om vi ser att vi istället för som vi har nu, när man vet att man kanske kommer undan och får en 3-4 år för vad det kallas för dråp, och det finns en massa väldigt luddiga benämningar de har istället för att vilja kalla det för vad det är ofta. Jag menar, människor kommer ut efter en 3-4 år och så vidare. Det säger väl sunda förnuftet att de hade istället att det fanns ett dödsstraff som riskerade, att det i vissa fall skulle kunna ha en hämmande effekt. Det är jag fullständigt övertygad om. Och det skulle garanterat ha en hämmande effekt när det gäller återfallsförbrytare i varje fall. Det tror jag också ni kan understryka. Nej, det kan jag inte understryka. Därför att även, vi har undersökningar även på det och visat att det absolut inte är på det sättet. Och de undersökningarna har på intet sätt, som jag sa tidigare, funnit något samband mellan brottet och att det skulle ha en avskräckande effekt. Mm. Dessutom, om man vill komma till rätta med lagstiftningen som du säger, så behöver det ju inte ske till priset att man tar en människas liv, utan det finns ju andra sätt att göra det. Ja. Vad tycker egentligen folk i Sverige? Vi gick faktiskt ut och gjorde en helt ovetenskaplig undersökning, men dock ett liten enkät bland människorna här i Stockholm om deras inställning för och emot dödsstraffet. Tycker du att Sverige bör införa dödsstraff? Nej, för tusen.
Egentligen inte. Det är på något sätt ett steg tillbaka, men ibland så tycker man att de är värda dödsstraff, men ändå steg tillbaka. Nej, jag tycker inte dödsstraff är en, vad ska vi säga, någon humant sätt att straffa folk. Jag kan inte förlika mig med det. Tycker du att Sverige bör införa dödsstraff? Ja, det tycker jag faktiskt. Gör det. Det demokratiska samhället, det är helt fel. Det gör samhället helt fel och det är helt sjukt. Ja, man ska väl alltid ha en chans att få bättra sig i alla fall. Det tycker jag nog. En människa som har tagit en annans liv tycker inte jag ska behöva... Då kan man, har man inte någon rätt att ta dens liv heller, alltså. Det är ju samma sak. Nej, det är inte mänskligt. Man vet aldrig, det är svårt att hitta bevis. Det kan ju komma nya omständigheter till och då är det för sent när man att vi har sett sådana fall i England. När folk har blivit avrättade om man senare kommit fram till att vederbörande var oskyldig eller någon annan så var skyldig. Jag tycker det är barbariskt. Och det var Anette Johansson som hade gjort den här lilla korta enkäten. Mm. Vad säger du, Anders, när du ser det här? De är ju emot dina synpunkter, de här ungdomarna. Ja, det var väl någon där som var för i varje fall. Men det beror naturligtvis på vilka aspekter man lägger fram och vilket sätt det förs en debatt naturligtvis. Va? Mm. Och det är ju självklart det att man kan ta ett fall där det kan ha varit, vi talar det mest om mord när det gäller dödsstraff. Det är klart att någon som självförsvar har begått ett dråp kanske och så vidare och är på väldigt osäker bevisföring och så vidare. Men där talar inte vi om dödsstraff. Vi talar om dödsstraff att det ska kunna finnas för vissa väldigt extrema typer av brott. Vilka brott då? Ja, som jag nämnde, den här väldigt extrema då, kanske i Ryssland då, som gått 55 mord. Det har vi inte sett i Sverige, men vi har sett en del väldigt tragiska fall med personer som har begått upprepade brott på 2-3 personer. Vi har i Hörby där nere i Skåne, som det var eventuellt en person som skyldig till några fall. Vi har Omsillemördaren, vi har en del sådana. Gränsen går vid antalet mord, är det så du menar? Ja, det får man väl också säga, därför att då handlar det inte om öga för öga, tand för tand längre, för då är det en person som är skyldig kanske till mord på flera människor, och de människor han har mördat, det är ofta det är oskyldiga människor som inte har något val utan som drabbas i det här fallet. Mördaren själv har gjort sitt val, han har gått över gränsen och gjort någonting alldeles fruktansvärt. Och då hur är det... många mord ska man ha begått för att få dödsstraff? Ja, det går inte att säga så. Det beror på dels hur pass överlagt det är, vilken typ av situation som förelåg och så vidare naturligtvis. Det får diskuteras från fall till fall, va? Men jag menar 2, 3, 4, det kan vara frågan om det. Det kan också vara frågan om ett mord i vissa fall, men då får det finnas en del som väldigt säker bevisföring, och sen får det kanske om det är väldigt brutalt och så vidare. Det kan vara som en våldtäkt på minderårig och så vidare också, som kan vara inblandad i det hela. Vad säger du, Georgina, om Anders resonemang? Ja, jag kan ändå inte hålla med honom, trots att jag förstår hur han känner, tror jag. Att jag förstår hur han känner, jag tror att jag förstår hur du känner. Men vad är det för sorts samhälle som vi då skulle bygga om man säger vi tolererar inte vad du gör, därför ska vi döda dig? Ett samhälle som alla människor ska kunna känna tillhörighet i och känna att man är trygg i måste vara ett samhälle som har tålamod. Som är öppen, som förstår varför. Om mina barn kommer in och skriker åt mig och säger jag tycker du är korkad, morsan, eller något sånt där, då går inte jag till attack. Så får inte du för dig, jag tolererar inte donk, utan jag måste stanna upp och se varför talar hon eller han med mig så. Och när jag blir korkad mamma, då måste de undra varför är mamma så där. Vi kan inte bara gå in och säga jag tolererar inte. Det är inte ett samhälle som jag vill acceptera. Men ska denna toleransen leda till att vi accepterar att folk går omkring och dödar andra? Nej, men det är en dum fråga. Man kan inte acceptera att människor går omkring och gör mord. Men att döda dem för det kan inte vara en lösning. För då går man precis ner i samma mörker som mördaren då. Och det offret ligger i. Man måste kunna lyfta upp samhället ur mörker. Det finns död överallt. Och en av anledningarna till att jag kände mig så stark för det här var just den 15 april, datum 15 april, när den här mannen som skulle avrättas, hans datum var där. Det var den han första gången ja, skulle avrättas. Ja, som jag kände, jag måste gå ut i det här för det här är fel. En övertygelse här är fel. Var just på den datum dog en 23-årig flicka som en väldigt god vän till vår familj. Inte genom att någon mördade henne. Utan hon var oskådare på en fotbollsmatch och blev krossad med sin fästman till döds. Och så tänker man på andra människor som jag i mitt arbete möter. Som möter döden på fruktansvärt tragiska sätt.
långvarig sjukdom eller olyckor, självmord och vad det kan vara. Döden finns omkring oss människor i vår livsvillkor, och vi kämpar, alla vi kämpar dagligen mot döden. Vi söker nya mediciner, vi söker nya behandlingar, vi har samtalsterapi med människor som känner sig deprimerade. Vi försöker lyfta upp och säga: du är värdefull, inom dig finns någonting, ge inte upp. Ett sådant samhälle krossar hela sina åsikter om de då vänder sig: men du har vi ingen sympati för du har gjort det där. Bom. Det får inte vara så. Vi måste ha tålamod och kärlek och försöka förstå, inte acceptera vad de gör, men att försöka hjälpa dem ur den här helvetet som de måste befinna sig i. Den här mannen som vi såg här för en liten stund sedan, så kallt blodigt döda två unga män. De är inte normala, de är sjuka, och man dödar inte sjuka människor. Var ska man sätta gränsen? Ska stomatister bli dödade för att vi tolererar inte? Ni går omkring med påse på magen. Alltså, det blir ett sånt groteskt resonemang. Ja, att en sjuk människa ska dödas för att samhället tolererar inte hans existens. Ska staten sänka sig till samma nivå som en mördare, Anders? Nej, men jag anser inte att samhället gör det i vissa lägen. Utan jag anser, nu är det flera trådar som hänger i luften här. Mm. Men jag skulle säga det här om psykiskt sjuka människor. Vad vi ser i Sverige idag, det är exempelvis människor som begår väldigt grova brott, som är väldigt grymma. Sen så sitter man och bedömer det att de, för att kunna begå det här, så är de förmodligen psykiskt sjuka. Man gör en sån bedömning. Istället för fängelsestraff får de psykisk vård. Och då kanske de får 4-5 månader. Sen friskskrivs de. Kommer ut, begår ett nytt mord kanske, eller ett nytt överfall igen. Och kommer in igen och får psykisk vård. Det tycker jag är fel, för att när människan kan friskskrivas från den här psykiska vården exempelvis, ja, då är det naturligtvis, då är den här människan frisk, och då ska naturligtvis fängelsestraffet träda i kraft istället. Inte den här människan ska ju inte friges igen. Och jag menar det att man kan naturligtvis önska sig ett samhälle där det inte begås några mord, inga överfall, och där heller inte dödsstraffet behövs. Jag håller med er fullständigt. Ett sånt samhälle önskar jag att vi ska få. Men nu är realiteterna sådana att vi har inte ett sånt samhälle. Nej, men vi kan bygga, vi kan arbeta för och kämpa för en, och det får man inte genom att döda. Det får man inte. Och jag håller med dig i det här, när man ser systemet, när en människa som har begått ett grovt brott, som du säger, och kommer in en liten stund in i så kallad psykisk vård eller psykisk behandling, jag är inte så insatt i det, och blir utsläppt. Det är något fel där. Men för att samhället är fel där, ger oss inte heller rätt att säga: okej, vi har gjort fel här, hur ska vi, är vi döda? Utan det är där vi måste hitta lösningar i de här områden. Ja. Vi måste från en grund säga: du ska inte döda. Att ta en annan människas liv, det är fel. Det är därför vi är emot dig. Det är därför du är arresterad. Du har tagit en annan människas liv. Mm. Det som du har gjort är fel. Därför kan inte vi som samhälle säga: men vi gör samma brott. Mm. För att fixa ditt fel. Det är och också det här som du tog upp, tycker jag är väldigt, väldigt viktigt. Att de offer som finns, de inte får komma i skymundan, utan att vi måste verkligen gå in och hjälpa dem i sin sorg. Och jag tror inte en människa som har missat sitt barn, så som min väninna då, får mindre sorgarbete, får mindre tårar, får mindre vrede över att hennes dotter dog genom att någon blir straffad för det. Det har hon själv sagt. De försökte i det här fallet att finna vems fel var det dessa 95 människor dog. Polisen skulle sättas på prov och så vidare. Men hon sa: det hjälper inte mig. Nej. Jag som är mamma till den här unga flickan. Mitt älskade barn. Det hjälper inte mig att någon annan straffas för det. Men hur ska man kunna förebygga så att sådana här saker inte sker? Är det inte så att man måste sätta normer, till exempel, som Anders säger? Jo, men visst måste man ha normer, och det är det jag talar från början. När man väljer, när man har ett val, man måste ha någon grund att stå på. Mm. Och för mig personligen, och jag hoppas att den kristna kyrkan i stort har det röda tråden om kärlek, förlåtelse. Om ni kommer ihåg, ni har sett kanske filmen under helgen som har gått, när alla ville döda. Enligt lagen skulle damen dödas, äktenskapsbryterskan. Och Jesus sa: den som är utan synd, ta första stenen. Och det är så jag tycker att vi ska leva efter det. Det är ingen av oss som är fullkomliga. Vi måste ha tålamod och förståelse för varandra. Anita, det grund och de normer vi har, de finns ju då inskrivna i
de överenskommelser som världens stater har gjort i FNs regi, inom amerikanska staternas regi, i europeiska staternas regi, där man klart har sagt att dödsstraffet är någonting som borde avskaffas och på sikt avskaffas. Och jag menar alltså att det är någonting som man i allra högsta grad borde liksom luta sig mot när man stiftar lagar. I USA till exempel så har den amerikanska konventionen för mänskliga rättigheter sagt att dödsstraffet är fel, att man inte ska avrätta ungdomar till exempel som har begått brott, och USA har signerat den. Men ändå, så i praktiken så tillämpar man ju faktiskt dödsstraffet och avrättar dessutom personer som var under 18 år när de begick brottet. En sak som jag skulle kommentera dels, det är att ett brottsoffer här som det sades skulle kunna säga det, att det hjälper inte mig att den här mördaren straffas och får dödsstraff. Men jag skulle vilja tala för många anhöriga i så fall. Hur tror ni att det känns för dem? När de kanske får läsa i tidningarna att den person som har mördat deras handförvant, kanske en förälder eller ett barn och så vidare, kommit ut efter en 2-3 månader friskrivet. Ja, men det är kanske rent av det känns när de får höra att den här sett. Personen har kommit ut efter 5-6 år och till och med begått ett nytt mord. Då måste man ju undra, vad är det för ett samhälle vi håller på att gå in i? Ja, och där håller jag fullständigt med dig. Vad är det för samhälle? Det är någonting fel, men att döda, det är inte rätt. En mor till en son som blev mördad sa att man gör inte en sak rätt genom att göra två saker fel, om du förstår vad jag menar. Först begår personen i fråga ett mord och sen dödas den person som har begått mordet. Dessutom så ger det inte mig min son tillbaka på något sätt. Är det inte lite en återvändsgränd det här, att i tider då många stater avskaffar dödsstraffet så vill du återinföra det i Sverige? Vi skulle alltså hamna på i en grupp med en rad ganska otrevliga stater som har avskaffat det här straffet. Det får man naturligtvis skilja på det. Det finns ju rena diktaturer som igår politiska avrättningar och så vidare. Och där är jag helt överens med både Amnesty och så vidare. Jag menar att ett sådana mord, det är fruktansvärt. Jag menar, sådana stater ska naturligtvis, de ska man reagera mot att sådant bedrivs. För jag menar, det är helt fel naturligtvis. Men det finns vissa typer av våldsbrott. Det är de vi talar om. Det vill jag naturligtvis klargöra här i sammanhanget. Och det kan vara i och för sig en liten förklaring till att det har minskat, att man trots allt har haft en viss utveckling mot demokrati i världen, att en del diktaturer har fallit och så vidare, och då har också den typen av dödsstraff försvunnit. Va? Men det är klart, det har också varit en viss trend också i andra stater där man har tagit bort, alltså demokrati, att man tar bort dödsstraff. Men jag är helt övertygad om, som den utveckling vi är på väg in i,